Välkommen till Sparbanken Lidköping Arena. Äntligen är det dags för dubbelmatchen. Våra damer de ska göra elitserie hemmapremiär och våra herrar de ska försvara sin serieledning. Häng med! Ja, i köket förbereds det för fullt. Du kan äta innan här matchen och du kan äta mellan herr- och dammatchen. På tredje våning är det taco-buffé och här nere i restaurangen, ja, där bokar man sin varmrätt. Det är happy hour mellan matcherna och det är en härlig bar och en härlig kväll. Och tillsammans med livemusik här nere i restaurangen så gör vi din hel kväll. Här sitter jag och värmer upp inför den första av två matcher på lördag. Det är då herrarna klockan 17.00 ska starta sin match mot Vetlanda. Vi hoppas att de klipper till dem. Och nu är vi inne i damernas nya omklädningsrum. Här kommer de vara väl förberedda inför sin historiska hemmapremiär. Och vi hoppas att de har filat ordentligt på formen. Men först och främst, herrmatchen klockan 17.00 mot Vetlanda. Hjälp oss att stötta herrarna till en ny tvåpoängare och fortsatt serieledning. Och sen är det dags för den historiska hemmapremiären för damerna. Vi ska sätta publikrekord i damelitserien. Så hjälp oss nu, alla villaiter, alla Lidköpingsbor, alla ifrån hela Skaraborg. Let's go bananas! Och vad gäller nu på lördag då? Jo, en biljett gäller för två matcher. Först Villa Lidköpings herrar mot Vetlanda 17.00 och sen Villa Lidköpings damer mot Skutskär klockan 20.00. Vill du boka bord? Ja, då gör du det på 0510 77 12 15. Du kan äta innan matchen för herrarna eller mellan dam- och herrmatchen. En biljett, två matcher. Nu fyller vi läktaren. Kom med oss.